Radio Mises avsnitt 67. I fjolleriets högborg, det vill säga svensk mediedebatt, sticker vi ut hakan och vägrar vara med. Hur blev det så här? Vad är poängen? Och bryr sig ens någon om det som är offentlig debatt? I studion, hiskrigt härjad Hans Palmstierna. Samt kreativt katastrofal Klaus Bernpainter. Och för första gången på mycket länge fick jag skriva ett ordentligt fånigt intro. Hej Klaus! Hej! Det är nackdelen när vi har gäster, vi får inte larva oss på samma sätt. Då måste vi låtsas vara seriösa. Jag vet inte, det kanske är lite pinsamt egentligen att vi sitter och larvar oss i en sån här seriös och viktig podcast. Man måste ha lite roligt också. Och mycket intervjuer har det ju blivit. Och fler lär det bli. Vi har en lång lista. Klaus har ringt hela världen och frågat om de vill vara med i Radio Mises. Ja, nästan i alla fall. Nästan i alla fall. Ett flertal av dem har sagt ja. Nej, det har varit skitkul naturligtvis. Vi har haft Martin har vi haft tillbaka och sen har vi haft radda med. Vi har haft Juri, vi har haft Jeff senaste avsnitt som var alldeles jätteroligt. Vi har haft Stellan som ligger millimeter från nedladdningsrekord. Tydligen väldigt populärt att prata om finansiella regleringar, vilket säger lite om den konstiga värld vi befinner oss i, eller åtminstone den här podcasten befinner sig i, där finansiella regleringar är det som drar absolut mest lyssnare. Vi har en speciell lyssnarkrets kan man säga, som vi uppskattar mycket. Speciell. Ja, absolut. De är speciella på samma sätt som vi är kanske. Mm, precis. Ljus söker sig till ljus, som brukar heta. Det är ju insekter som söker sig till ljus och brinner upp, Klaus. Jaha, okej. Okay. Den här analogin funkar inte alls. Nej, okej. Okay. Var det ljus? Och ljus blev det. Jo, innan jag glömmer. Nu är det naturligtvis så att ni får hemskt gärna kontakta oss på radio@mises.se. Det har vi inte sagt på några avsnitt. Och det intressanta är att när jag slutar säga det så slutar folk kontakta oss på radio@mises.se. Så nu säger det så ni får börja igen. Det var ett tag, det var jättemycket lyssnarbrev, men sen glömde jag att lägga till den här lilla harangen i början och då slutade de komma. Mm. Nej, den finns ju kvar, den mailadressen. Så det är bara mejla med förslag, ja. Kritik, uppskattning, frågor. Nej, ja. Jag har ju frågelåda, vet jag inte. Det låter lite pretentiöst, men om det har någonting som vi vill att vi ska prata om. Det kanske du glömmer, Klaus. Vi har haft ett avsnitt som heter Frågelådan, där vi tog fram 37 assorterade frågor från lyssnarmailen. Ja, det har vi. Kommer du ihåg det? Jo, det stämmer. Det stämmer. Lite fråga Olle över det hela. Nej, usch. Tyst med det, Klaus. Nåväl. Åter till ämnet. Vi svarar på allt. Ibland tar det lite tid. Det händer att vi har annat för oss, men vi svarar alltid på allt. Om någon känner att vi någonsin inte har svarat på något får ni hänga ut oss offentligt. Nog med intro. Låt oss ta veckans Mises. Mm. Den kan vi inte heller göra när vi har gäster. Mycket tråkigt. Men nu blir det en. Det är en ganska kort veckans Mises. Jag tyckte att den... Om jag säger att den är passande så skriker någon nazist. Så att den är väl inte passande då? Ja, det brukar annars vara ett tecken på att man gör någonting rätt. Ja. I den här, som du sa, fjolleriets högborg mediedebatten. Citat. Den moderna civilisationen kommer inte gå under om den inte gör det på grund av en inneboende strävan efter självförstörelse. Ingen yttre fiende kan förstöra den på det sätt som spanjorerna en gång förstörde den aztekiska civilisationen. För ingen kraft på jorden kan mäta sig i styrka med den moderna civilisationens flaggbärare. Enbart inre fiender kan hota den. Den kan ta slut enbart om liberalismens idéer ersätts av en antiliberal ideologi som är fientligt inställd till socialt samarbete. Slut citat. Ja. Och det är väl där vi är egentligen. Det är väl inre fiender, inre problem. Den liberalismens idéer ersätts ju av socialliberala idéer som är fientligt inställda till socialt samarbete. Vi är ju konstant tvungna. Vi försöker ju på något plan skälla tillbaka det här ordet liberal. Vi kommer ju inte lyckas med det, men måste ju påpeka för att liberal håller ju på att bli ett skällsord även bland nästan i våra kretsar, just i och med att det är så missbrukat. Jag håller på att läsa en intressant bok som jag inte kan referera i sin helhet eftersom jag inte läst den, som heter The Liberal Mind, som handlar mycket om den liberala världsåskådningen. Men det kan jag säga, det är lite intressant. När europeiska författare, när Mises till exempel pratar om liberalism, den klassiska liberalismen och så vidare,
Men när amerikanska och även brittiska författare, åtminstone brittiska konservativa författare, pratar om liberalismen, så pratar de ganska distinkt om socialliberalismen. Inte bara, men huvudsakligen. Och det gör att begreppen är rätt. Det är lite knepigt att läsa en bok om liberalism som är fruktansvärt kritisk och sen så håller man med. Men begreppet är knepigt, helt klart. Mm. Men den klassiska liberalismen, får vi inte behålla den så blir det... Mises är naturligtvis rädd för socialismen här, huvudsakligen, och fascismen. Men den ekonomiska liberalismen är det som bäst främjar socialt samarbete. Det vet alla egentligen, till och med socialister tror jag ibland. De är bara inte så intresserade av socialt samarbete och fred. Nej, ekonomisk liberalism är ju socialt samarbete. Inte bara främjar. Ja, det är ju i princip likhetstecken där. Just det här med att civilisationer inte förstörs utifrån utan förstörs inifrån. Det är ju Toynbee. Många historiker. Ja, Toynbee, ja. Flera historiker har ju fastslagit i att civilisationer tenderar att förstöra sig själva. Sen, vad gäller den västerländska civilisationen kan man ju i någon utsträckning argumentera för att den redan har förstört sig själv och har försökt göra det i mer än 100 år. Däremot så står det ju bevisligen bitar av den kvar eftersom vi sitter här och har någon form av frihet. Men det skulle vara jätteintressant om vi har någon lyssnare som kan hjälpa oss och fundera ut hur vi ska sammanställa västerländsk civilisation. Lever den eller inte? Hur svarar man på den frågan? Är den redan döende eller är den redan död? Svåra frågor. Ja, jag tror man får se det som så här, att det finns olika fraktioner inom samhället. Och den lever i vissa delar och motarbetas och är död i andra. Och det olyckliga är ju att vissa delar subventionerar andra. Istället för att då låta de destruktiva ideologierna så att säga självdö och svälta ihjäl, så får vissa av oss andra understödja dem. Mm. En intressant reflektion. Du har läst 1984, misstänker jag. Jo. Det har nog de flesta gjort. Om de som inte gjort det så är det bara att springa iväg och göra det. Något som jag alltid har funderat på är att det finns en passage i den boken när han beger sig ut och hamnar bland det så kallade proletariatet, alltså den väldigt fattiga arbetarklassen. Och de tycks leva under någon form av frihet, helt enkelt eftersom de är så insignifikanta. Det är ingen som bryr sig om dem. De har det väldigt materiellt trasigt och tarvligt och sådär. Det har ju alla andra också, men de har det ännu värre. Men samtidigt är de så insignifikanta så att den stora statsapparaten bryr sig inte så mycket om dem. Den övervakar dem inte ens, för de är ointressanta. Just det. Om jag nu minns boken rätt. Och det här har alltid varit en intressant reflektion. Jag vet inte. Det som du och jag, Hans, var helt ointressanta för, ja, för överheten. Jo, får vi vara glada för. Nej, jag vet inte. 1984 är intressant att läsa och läsa om. Det intressanta med just den boken är att Orwell skrev den till viss del inte som en framtidsdystopi utan om sin samtid. Han hävdade att de här krigen där folk ständigt bytte fiende hände redan. En var det Ryssland, en var det Kina, en var det Nazityskland. Han såg redan att den här stora sekvensen av förtryckaren egna befolkningen genom att hävda yttre fiende hade redan påbörjats i Europa. Mm. Får väl se om det blir så igen. Man kan inte utesluta någonting. Eller blir så igen. Jag menar, om du kollar på USA, de byter ju allierade en gång i kvarten just nu. Senast är ju att talibanerna är deras vänner nu. För att få fred i Afghanistan så ser de talibanerna som förhandlingspartner efter att ha bombat dem i 14 år. Mm. Just det. Det kan man ju fråga sig, om de verkligen har bombat dem i 14 år eller om de har bombat dem med förnödenheter, ammunition och nallebjörnar. Det har sett på andra ställen. Man vet inte vad som är vad längre. Nej, och det svåraste är att eftersom man inte kan lita på media, och det behöver inte alltid att göra med att media är ondskefulla eller köpta, det kan också göra med att statlig propaganda är vad de får ta del av till stor del. Så ibland så är det svårt att veta vad av verkligheten får ens vi vanliga dödliga se. Någonting naturligtvis, ibland någonting som är sant garanterat. Men det är så svårt att veta vem man kan lita på. Vilken information kan man lita på? För att all information är i 13:e led. Och då är ju frågan,
hur bedömer man vem man kan lita på ens? Ja. Ja, jag håller på att läsa The Art of War av Sun Tzu. Ah, den har jag också i bokhyllan. Har inte hunnit läsa än. Mycket dåligt av mig. Mycket intressant. Det är samma tekniker som alltid som utnyttjas även idag. Det bästa kriget är det som man aldrig behöver föra. Liknar den boken Machiavellis Prinsen? Det är en bra fråga. Det var länge sedan jag tittade i den faktiskt. Det kan nog vara lite liknande stuk utan att säga för mycket. Nej, för att Machiavelli anses ju vara en av den moderna statens vad ska man säga, banbrytare nästan. Sen artikulerade inte han någonting som han inte redan visste, men han gjorde väldigt tydligt hur man tar över och styr andra områden och andra folkgrupper och hur man kontrollerar allianser med andra politiska entiteter etc. etc. Niccolo Machiavelli, även kallad Old Nick, en synonym för djävulen. Så pass? Ja, det finns ju fraktioner som anser att han är djävulen själv, och jag kan inte säga att jag är en stor fan av Machiavelli, absolut inte. Han är en riktig statsdyrkare. På nästan metafysisk nivå. Ja, det finns en del som konkurrerar om den titeln, så att han kanske är med. Ja, ska vi försöka göra lite så här vag nyhetsbevakning också? Jag har ju av ren självbevarelsedrift så är det ytterst sparsamt hur mycket nyheter jag läser. Jag läser ingen av de stora dagstidningarna längre. Jag läser vissa utvalda bloggar och ett par utländska tidningar. För att man kan inte läsa svensk media utan att bli schizofren. Men så lite vet jag om vad som händer. Lite vagt sådär. Och så läser jag... Jag förstår, det... Jag mår faktiskt fysiskt illa ofta när jag läser svensk press nu för tiden. Jag känner det fysiskt, alltså. Det är väldigt konstigt. Det som är problemet med svensk media är att oavsett, och jag ska inte säga att det är ett speciellt budskap som man är indoktrinerad med, jag vill inte ens lägga mig i debatten där, men det är någonting djupt sovjetiskt med svensk press just nu. Och jag tror inte det är första gången. Jag tror att svensk press har befunnit sig i den här. Svenska samhället har befunnit sig i den här sitsen tidigare. Men det är liksom... Det börjar bli uppenbart nu. Det känns som att det är viktigare, mycket viktigare att kontrollera diskurs än att rapportera vad som händer. Och det är naturligtvis inte så att det gäller alla. Det finns alltid undantag. Men... det panikartade sättet man försöker verklighetsförskjuta är skrämmande på det sättet att sånt här borde inte kunna förekomma om man hade haft en professionell journalistkår. Jag tror inte vi har det. Jag tror knappt det finns några duktiga journalister eller några journalister som tar sitt kall på allvar. Ja, men det är också något systemfel när den kår som ska granska makten utbildas av makten. Jag menar, så, what could possibly go wrong där liksom? Jo, jag satt och lyssnade på senaste avsnitt av våra kollegor borta på Radio Bubbla. Jag vet inte om jag får kalla dem kollegor, men jag gör det ändå för det är mycket trevligare så. Och de diskuterade det här med pressstödet och hur det nu skulle bli ännu mer sovjetiskt, och det skulle till kvalitetsgranskning om vem som får pressstöd etc. etc. Du skulle uppfylla vissa kriterier. Vi kan anta att det är värdegrundskriterier då naturligtvis. Så att, jo då, media. Men vad lär vi oss? Vad händer? Ja, någonting jag tycker är lite intressant är att bevaka Ryssland. Och jag har ju lugnat ner sig lite i Ukraina, vad jag förstår. De har någon form av eldupphör och någon form av att dra tillbaka vapen. Och ryssarna är ju djupt engagerade i Syrien nu istället. Så jag antar att Ukraina har lugnat ner sig. Det ingen talar, eller... vissa talar om, men folk borde tala mer om det, att Ryssland håller på att gå rakt in i statskonkurs igen på grund av militärutgifterna. Ryssland gjorde ju en statskonkurs för mindre än 15 år sedan. Kan det vara 12 år sedan? Jag vet inte, någonstans där. Ja, precis. Det är 98 någonstans där, tror jag det var. Ja, då är det nästan. Okej, det är lite mer jag trodde. 97. Innan Putin, tror jag för mig det var. Precis innan Putin. Och... det som håller på att hända är ju det, så att valutareserverna läcker ju som ett såll. Det gör de för att klara av att hålla valutan vid liv.
Och de har ju valutareserver. De har ju oljeförsäljning naturligtvis i dollar som får in valutareserver. Men de här håller på och läcker som bara fasen. Men det är väl kanske inte det mest skrämmande om jag vore ryss. Utan det är att lösningen, den så kallade lösningen, nu är det så här air quotes igen, är att man ska sluta köpa saker från utlandet. Det brukar ju inte vara något vidare framgångsrecept. Nja, inte riktigt. Nej, det brukar ju bli dyrt och dåligt. Ja, för då ger du någon form av politisk fördel till producenter som möjligen kanske kan ställa om en fabrik till att göra det du vill ha. Och då börjar vi ganska snabbt närma oss Juris korvar som innehåller toapapper. Liksom. När det kommer en statlig beställning på 50 ton korv i månaden. Och du får inte, man får inte ta så lite som möjligt ska komma ut, utifrån. Liksom. Vad gör man? Ja, plocka med vad du har i korven. Liksom. Mm. Men det som är värre är att det här är ju en... Det är en tillbaka, radikal tillbakagång från all form av ekonomisk öppenhet i Ryssland. Man har ju ändå, ryska ekonomin har ju öppnats ganska fantastiskt efter att Sovjet föll, men den, det har ju avstannat, och i och med den konsekvent ökande korruptionen så verkar det nu ha gått helt i baklås, och nu ska man alltså gå tillbaka till mer sovjetisk centralplanering. Och ja, det kan ju bara sluta på ett sätt. Ryssland går ännu mer i konkurs. Å andra sidan så var Sovjet ganska långlivat. Jo, vi får se. Och ryssarna är ju vana vid att äta toalettpapper, så att de kanske inte... Jag har så mycket sympati för de stackarna som är stackars ryssarna. Det spelar liksom ingen roll. De får aldrig leva i ett rimligt och sunt och förnuftigt land, vad de än gör. Men det man pratar om nu är att de börjar nå en så här, ganska kritisk gräns där folk... Jag har glömt hur många procent det är de räknar med, men... procenten av inkomst som läggs på mat har stigit katastrofalt i Ryssland, vilket gör att folk börjar nu närma sig, de har inte råd med så mycket mer än hyra och mat. Folk börjar bli fattiga på det här riktiga, riktigt otrevliga sättet, som man inte är någonstans i Europa längre. Ja, just det. Typ 50% på mat tyckte jag som någonstans. Jo, och då börjar vi närma oss, då börjar det bli farligt, för då kan du, alltså, då har du inte så långt kvar innan folk närmar sig svältgränsen och får leva på potatisskalsrester liksom. Så att visst, Ryssland är inte medeltiden ännu, men ekonomin går åt medeltidshållet, och ja, det är djupt, djupt oroväckande. Förr eller senare så kommer ju ryssarna vara tvungna att dra ner på militärutgifterna, så är det ju. Mm. Men först ska de nog köra sitt varv i Syrien och kanske hitta på någonting mer. Så får vi se hur länge. Om de har kineserna i ryggen, de har väl lite att pytsa in också där om det behövs. De har också intressen där i Syrien, så vi får se. Ja, det kan bli intressant. Men det är djupt oroväckande vad gäller Ryssland. Och jag, som sagt, mina djupaste sympatier till alla ryssar som måste leva i ett så vansinnigt ekonomiskt system som aldrig blir bra. Mm. Inte kul. Hade jag en till Ryssland? Nej, det hade jag inte. Jo, jag har en till sovjetisk artikel, Klaus. Ja, nu till lite roligare. Ja, vi har ett sovjetiskt institut här i Stockholm. Det heter tydligen Globala gymnasiet. Redan där börjar man få lite rysningar. Gillar du inte Globala gymnasiet, Klaus? Nej. Vi har ju det här just moderna... Just det globala. Globala, ja, brukar medföra alla möjliga konstiga... Vi har ju ett sådär modernt gulligull som kallas skolval. Alltså de simulerar demokratiska val, för att det är så svårt att lära sig att lägga en lapp i en låda. Så de simulerar demokratiska val i de flesta svenska skolor. Och där får ju sådana intressanta PK-problem när 73% av en skola röstar på Sverigedemokraterna. Här har de dock inte det problemet. Här har de problemet att en tredjedel röstar på Miljöpartiet, en tredjedel röstar på Feministiskt initiativ, och övriga röstar på vänstern, förutom tre stycken som röstar på Socialdemokraterna. Vi alla gillar olika, eller hur var det, Klaus? Det här måste vara den mest homogena gruppen skitungar någonsin. Ja, visst. Det här är ju... Alltså, för den som tycker religiösa friskolor är någonting hemskt, så måste man ju... Det här är ju rena... Ja, det här är slags... Vad ska man kalla det? Är det en slags masspsykos här? Egalitär masspsykos. Men det här globala gymnasiet, det var där också som de krävde såna här, heter det, trigger warning, va? På, ja, skolböckerna, när det blev obehagliga ämnen och sånt.
Ja, de är så skitnödiga, så att om någon refererar någonting. Om någon skulle prata heterosexualitet så vill de ha en varning. Så de kan förbereda sig mentalt. Ja, det är bara 95% av alla parrelationer i världen är heterosexuella. Det är naturligtvis det är en verklighet vi inte kan ha, Klaus. Men jag tänkte säga att de måste ju vara jätteglada över såna här liberala reformer som fritt skolval. För hur annars skulle man kunna få samla så här många vänstermänniskor på samma ställe om man inte hade fritt skolval? Det skulle ju vara helt omöjligt. De har ju fått skapa sin egen lilla enklav där. De måste ju älska en öppen marknad för skolor. Absolut. Framförallt måste de älska att någon annan betalar för deras skolning. Och skolning. Kan vi få ett par citationstecken där också? Det här råkar faktiskt vara en kommunal skola dessutom. Va? Det här är en kommunal skola. Ja. Stockholms stad, Stockholms kommun som driver den här. På riktigt, där följer ju hela mitt argument om att de gillar fria skolvalet. Globala, de naturligtvis gillar de kommunala skolor istället. Globala gymnasiet är en kommunal gymnasieskola centralt belägen vid Zinkensdamm i Stockholm. Skolan har cirka 620 elever. Sa du Zinken? Mm-hmm. Zinken råkar ligga på söder. Mitt i södergettot. Mm. Zinken, ja. Mm. Okej. Okay. Så att det här är alltså... Det här är alltså surdegstipsternas ungar. Vad du än ska arbeta med i framtiden behövs kunskaper om rättvis och hållbar global utveckling. Det är som att alla mina fördomar om Södermalm och vänster bekräftades i ett svep. Åh, vad hemskt. Här då. Skolans profil i korthet. Utbildning för hållbar utveckling. Projektinriktat arbetssätt. Stort elevinflytande. Bara det är skrämmande. Ja, elevdemokratin, ja. Nära samarbete med bland annat Amnesty, Stockholms Resilience Center, Södertörns högskola, Plan Sverige och WWF. Kolla, de har gräddfil rakt in i Södertörn. Och vem vill inte ha gräddfil rakt in i Södertörn? Jag tror att Södertörns högskola ligger i ett alternativt universum och har misstag slirat in genom ett hål i rymdtidväven och är typ någon så här portal till en mycket mörkare dimension. Och om det är någon av våra lyssnare som har gått på Södertörn får ni gärna rapportera inifrån. Full anonymitet garanteras. Ja, är det lärarhögskolan också? Det skulle vara intressant. Ja, nej, det törs jag inte. Och här då? Undervisningen ska ge eleverna förmåga att tänka kreativt, kritiskt och analytiskt. Kritiskt tänkande, okej. Uppleva att hen utvecklas tillsammans med och lär sig av andra meniskor. Heniskor, ja. Mm. Nej, Klaus, jag känner att det här blir en väldigt oseriöst avsnitt. Vi får hoppa vidare. Gå in på dagens ämne kanske. Eller? Vill du någonting annat? Nej, jag tänkte att vi väldigt, väldigt kort skulle referera den stora svenska myndighetskatastrofen som håller på att inträffa. Å andra sidan så kommer väl alla andra medier göra det också, så att det kan inte säga något om det. Migration, polis, socialen, vilken tänker du på? Ja, Arbetsförmedlingen. Nej, Arbetsförmedlingen kommer det för alltid gå bra för att de har ju ändå ingen verksamhet, så att de vägrar ju låta sig mätas, så att det är helt okej. Ja, de bygger sitt eget klientel också, så det finns alltid arbetslösa. Någonting intressant i hela det här spektaklet, just polisen måste vi prata lite om senare, men i övrigt med myndighetskollaps är ju det att den svenska tilliten till myndigheterna kommer nog inte se ut som den har gjort. Och det kan vi i och för sig tycka är ganska bra, att folk tappar förtroendet för myndigheterna, för att en förtroende för en myndighet är ju på något sätt att de ska klara svåra situationer, och det är alltid svåra situationer som de kör rakt ner i diket. Men jag börjar undra om det kommer bli en episk myndighetskollaps. Jag väntar mest på sjukskrivningarna och på... Det är ju så här, det är ju intressant när kommunerna Lex Maria anmäler sig själv för att de inte klarar av att uppfylla det lagen kräver. De, i förebyggande syfte så anmäler de sig själva för eventuella missförhållanden. Socialtjänstemyndigheten då, som ska ta emot flyktingbarn naturligtvis. Och det här har ju bara börjat naturligtvis. Alltså folk sjukskriver sig redan en mass. Jo, men det kommer bli värre. Och det är bara att hoppas att polisen inte gör det, för att då kommer man vara tvungen att gå ut och frivilligt finansiera högre lön till poliserna för att staten inte klarar av det. Men som sagt, poliserna kan vi ta senare. Ja, men de strejkar ju också, eller de demonstrerar ju och sjukskriver sig också.
en myndighet Sverige står inför någon form av kollaps, tror jag. Och det ska man veta att det skedde ju någon variant på 90-talet när alla myndigheter var tvungna att skära ner, så var det ju någon form av, jag ska inte kalla för myndighetskollaps, för det var ju inte riktigt sant. Mer eller så att det uppdagades väl hur inkompetenta myndigheterna var. Man kan ofta skyla över inkompetens med om man får hur mycket pengar som helst, ständigt eskalerande mängder pengar. Det kommer ju inte ske här. Så att vi får väl se, men jag vill säga att vänstern kommer börja. Det finns några sådana relativt duktiga professorer på vänster som åtminstone vet hur samhället fungerar. De brukar alltid varna för att skattemoralen kommer att sjunka. Ja, det är sånt som jag ser som positivt. Och, dessutom, och det här som du beskriver, faran för myndighetskollaps, det ser jag också som positivt. Därför att det finns inget annat sätt för pöbelväldet att rullas tillbaka än genom att det svälts ut. Nej. Men det finns några myndigheter som vi väldigt akut kommer behöva ersätta när det här händer. Men ska det vara några myndigheter, om man nu ska föra ett minarkistiskt resonemang, så är det väl då polis. Rättsväsendet. Rättsväsendet som oftast är felväsendet nu för tiden. Jo, absolut. Men, det är kärnan i så fall. Allt annat, det kan du ju med fördel lägga ner. Jo, det tycker jag också. Men nattvandrarstaten har ju tendens att göra allt annat utom just nattväkteriet. Jo, det är en tråkig konsekvens vi ser mer och mer. Så konkursen är på sätt och vis en bra sak? Ja, vi tänkte att vi skulle prata lite om just välfärdstramset i det här avsnittet. Jag tänkte kalla det för välfärdssamhället, men jag väljer att döpa det till välfärdstramset istället. Om vi ser till det moderna tillståndet, jag menar, en gång i tiden så kan man ju tycka att det största problemet med staten var att de tog väldigt mycket pengar från folk och la ner den på dumheter som folk, men oftast var det dumheter som folk inte någonsin började bry sig om, statens favoritprojekt. Men när de sen började lägga sig i folks liv, så gick ju det största problemet gick från att vara pengarna de tog till allt skit de ställde till med. Och välfärdsstaten ställde till med väldigt mycket skit. Inte bara på det ekonomiska planet, även om naturligtvis är en katastrof på det ekonomiska planet, men på det sociala planet så märker man ju själv att man har någon form av, det här kommer jag ihåg, det var ju mycket värre förut, men man har någon form av rotad föreställning om att välfärdsstaten finns där. Och den har man ända tills man blir deprimerad anarkist, håller jag på att säga, men problemet är att just den här föreställningen är fruktansvärt farlig, och det är väl det som ligger lite grund för det jag skulle vilja argumentera för, att finns den föreställningen så börjar den hipp som happ börja sabotera massa saker, massa mänskliga företeelser som har funnits i alla tider upphör att existera för att folk litar på staten istället. Mm. Och det här är också egentligen samma resonemang som jag brukar föra med uppbyggandet av det nya Sverige, att det är inte pengarna som är det stora problemet, utan det är på det sätt som samhället våldsamt omvandlas som är det stora problemet, och det är skador som tar lång tid att reparera. Och det är precis samma sak med välfärdsstaten, det liksom sätter sig på folks, det sätter sig på mentaliteten hos människor. Jo, och det känns alltid otrevligt att säga att det finns människor som behöver en spark i rumpan. Men det finns människor som behöver en spark i rumpan. Det är väldigt enkelt att ha behov som inte är tillfredsställda är en mänsklig drivkraft. Det är den mänskliga drivkraften. Ska vi nu diskutera vår favoritvetenskap, praxeologi. Så människor har mål som de har medel dit. Och de väljer sen de medel de hittar för att maximera nyttan i det de försöker uppnå. Men om staten går in och bistår med några av de här medlen, vad händer? Ja, människor blir sämre på att skapa de här medlen själva. Och om mänsklig samlevnad och mänskligt liv är tyvärr inte så enkelt som ett fabriksband. Det är väldigt intrikat, och det gör ju att man förlorar väldigt mycket på att inte lära sig göra saker själv. Ja, det finns en som jag ser det, viktig princip, och det här har jag sagt förut. En väldigt viktig princip är det som jag kallar för återkoppling. De som har studerat ingenjörsvetenskaper vet lite vad det handlar om. Det vill säga, man tar lite av
resultatet av någonting. Och så låter man det gå tillbaka till input och påverka resultatet. Du ser snabbt, vad leder den här handlingen till för konsekvenser? Och i ett friare samhälle så har du mer av omedelbar återkoppling. Du ser att vissa handlingar leder till dåliga resultat. Och du får betala för dig själv. Och du har incitament att skärpa dig. I en välfärdsstat så upphäver du de här naturliga återkopplingarna. Så människor kan gå omkring och göra dåliga val. Och någon annan betalar för dig. Någon annan uppehåller dig. Någon annan subventionerar dig. Det finns dåliga incitament att skärpa till dig. Dåliga incitament att uppföra dig socialt, artigt, trevligt. Och du har dessutom en hel kader av människor med höga utbildningar som ursäktar ditt beteende. Inte bara betalar för det. Och det här är på något sätt välfärdsstatens kärna som jag ser det. Den upphäver de här livsviktiga återkopplingarna som finns i friare samhällen. Ja, och det som är så sorgligt är att människor är överlag kompetenta. Jag har träffat ganska få människor inom en dag som varit fullständigt inkompetenta. Det finns väl säkert någon. Men en del av kompetens är att inse sin egen förmåga också. Det gäller oss alla. Man tvivlar ofta på sin egen förmåga. Det finns ett fåtal människor i världen som konstant överskattar sin egen förmåga. Men det ska sägas att de är ganska ovanliga. Att tvivla på sin egen förmåga tror jag är mycket vanligare. Och framförallt, säg att man söker ett jobb för skojskul. För skojskul, säg att någon söker ett jobb. Varför någon skulle göra för skojskul? Låt mig omformulera. För sakens skull, låt oss säga att någon söker ett jobb. Inte får något jobb och sen får bidrag av staten. Vad lär han sig av det här? Dels lär han sig att om han inte lyckas få ett jobb så får han bidrag istället och det kanske är bekvämare. Men vad han också misslyckas med att lära sig att hade han sökt tillräckligt många jobb hade han troligtvis fått ett. Och då hade han lärt sig någonting annat, nämligen att han är kapabel att få arbete. Nu lämnas han istället i limbo där han hänger och dinglar på statligt bidrag under en längre period. Och troligtvis underskattar sin egen förmåga och kompetens. Och man ska veta att vi lever ju i en psykologisk verklighet. Verkligheten, hur vi uppfattar saker är väldigt viktigt för hur vi agerar. Det är i princip det enda som styr hur vi agerar. Jag menar, verkligheten påverkar hur vi uppfattar saker. Och hur vi uppfattar saker påverkar hur vi sedan agerar. Men om vi uppfattar saker på ett sätt som inte är verkligt så kommer vi fortfarande agera utefter vår uppfattning och inte efter verkligheten. Och det här gör ju att det här låtsaslagret av statlig hjälp tenderar att förvränga folks verklighetsbild dit. Det tenderar också att förvränga folks syn på vad saker kostar. Ett fantastiskt exempel är ju alla de här kändisgalorna som tror att de spelar roll. När de drar in 13 miljoner till en statsbudget på 900 miljarder. Jämfört med en statsbudget på 900 miljarder. De drar inte pengar direkt till staten. Och något så här intressant som att Sverige har givit, ger Sverige 1% av BNP eller någonting till utlandsbistånd. Och jag tror inte folk ens kan tänka sig hur stor siffra det här är. Som sagt, en biståndsgala som lyckas dra in 30 miljoner är duktig. Staten lägger 9 miljarder, det vill säga 30 gånger mer. Förlåt, 300 gånger mer på utlandsbistånd. Det betyder att du behöver ha 300 extremt lyckade välgörenhetsgalor om året för att komma upp i det här. Men det gör ju att folk kan säga sådana här saker som att jo, men det är klart vi har råd om alla bara betalar lite mer. Jo, men har du räknat på hur mycket mer? Och anledningen till att folk räknar fel är att de ser inte hur mycket pengar staten tar av dem varje dag. Och den här verklighetsförskjutningen är jättebekväm för staten. Vi betalar oändliga mängder pengar till staten, men det är ingen som riktigt vet hur mycket. Nej, det såg vi i det här klippet här i veckan. Det var med migrationsministern. Såg du det? Det var en presskonferens. Ja, de talade om kostnaderna antar jag. I alla fall, på en presskonferens, någon kvinnlig minister sa x antal miljarder. Och Morgan lutade sig över och sa, men vänta, miljoner var det väl? Nej, miljarder, sa hon. Och då uttryckte han något väldigt förvånat.
Alltså de har inte ens koll själva på vilka, hur stora pengar vi rör sig om. Det är ju så stora siffror så att det går ju i princip inte att föreställa sig. Men om de hade koll så skulle de veta att svensk statsbudget läcker den bara 1 miljard i veckan, ska vi vara glada. Och det innebär att svensk statsbudget inom mindre än ett år kommer se ut som en schweizerost. Det här har vi nämnt förut. Det jag tycker är intressant är att paniken inte är större. För att paniken just nu är, åh nej, vi saknar några miljarder som vi trodde vi hade till formen. Men tror ni verkligen att det är så lite pengar som de här hålet i statsbudgeten? Kan ni räkna? Men de lever väl i sin egen illusion. De har vävt den och förstår inte själva konsekvensen av den. Jag har gjort misstaget att gräva i svensk statsbudget och hur den ser ut nu och hur den kommer se ut i framtiden. Och det är ett misstag jag rekommenderar att man låter bli om man vill kunna sova på nätterna. För att, ja, eller för all del, det är väl bra att veta hur det kommer se ut. Vi diskuterar med alarmistisk, jag är nog lite alarmistisk just nu. Men på ett ganska lugnt och sansat sätt för övrigt. Jag kan inte säga att jag bryr mig så mycket om att svenska staten just nu kör i konkursens riktning. Dels för att jag tror att de kommer ändra sig i tid för de vill behålla makten, men också för att ja, det är väl lika bra kanske. Men ja, polisen. Jag har funderat mycket på vad folk är så rädda för. Jag har funderat mycket på vad jag är så rädd för. Och jag kom fram till att det finns bara en enda sak som folk är rädda för. Majoriteten av befolkningen bryr sig inte särskilt mycket om det finns folk några kilometer bort som talar andra språk, har andra seder etc. etc. När folk är rädda för invandring eller flyktingar så är de rädda för att lag och ordning inte kommer upprätthållas. Och det är just det vi ser nu. Att polisen meddelar att lag och ordning kommer inte kunna upprätthållas under den standard vi förväntar oss. För att det saknas resurser. För att de har så oändligt mycket att göra. Nej, när det inte gäller förstås skattefusk som det heter. Ja, nej. Det är prioriterat naturligtvis. Det är intressant att titta på välfärdsstatens historia i Sverige. För att jag tror att Sverige är unikt på det sättet lite grann. Därför att under reformationen, när Sverige övergick från katolicism till protestantism under Gustav Vasa, då hände ganska många saker. Till exempel hade man ju då den här fattigvården. Mm. Man hade fattigstugor där man, ja, fattiga människor fick bo. Och det här sköttes då i församlingars regi, i kyrkans regi. Alla som har sett Emil Lönneberga har väl sett den här fattigstugan. Men vad som hände efter reformationen, det var att de här övertogs av staten istället för katolska kyrkan. Och då drog man in på det här naturligtvis, va? För det här är ju saker som kostar. Och det var inte bara det här egentligen, utan det var ja, sjukvård och sådana saker också som bedrevs mycket av kyrkor och kloster under den katolska tiden. Och även det då började rationaliseras under Gustav. Och blev allt mer och mer i statlig regi istället för, ja, kyrklig regi då. Ja, vi var ju, det som är unikt med Sverige är att jag tror att våran centraliserande tendenser och våran uppbyggnad av en statlig byråkrati var väldigt tidigt i Sverige. Vi har varit väldigt duktiga på centraliserade lösningar. Sen ska man komma ihåg att långt ifrån allt var centraliserat. Alltså den totala centraliseringen skedde ju inte förrän en bra bit in på 1900-talet. Men visst. Sverige har alltid legat i centraliseringens framkant. Och centraliserade lösningar är, till och med om de utförs av någon form av frivillig kompetent organisation, så är alltid risken att de blir mer stelbenta, dålig återkoppling. Det är svårt att få det att fungera. Sverige är intressant på många sätt. Men det man ska komma ihåg, i motsats till det du just sa, så ska man ju komma ihåg att det finns ju någon form av lag om kommunalt självstyre. Sen kan man diskutera om det är världens mest tandlösa lag. Men kommunerna fick ju göra lite mer som de ville en ganska lång period. Och den stora spiken i kistan för det här måste ju ha varit den stora kommunreformen. Ja, det var flera kommunreformer där man slog samman kommuner. Jo, och frågan är, varför ville man göra det här? Ja, det är väl klart. Man vill inte ha. Vi hade
kan vi haft ett par tusen kommuner i Sverige innan det här? Ja, vi hade, tror jag, minst 10 gånger så många som vi har nu. Ja. Och det var klart, då var folk ganska självständiga, för det var ganska små enheter och det var svårt att centralstyra eller kräva särskilt mycket av dem, för att, ja, bor i 700 pers i en kommun så kan du inte ställa så höga krav på vad de ska leverera i form av standardiserad den eller andra. Men jag tror att det här är en av de stora problemen. Jag tror att det här är en av de större svenska historiska katastroferna. Just kommunreformen har troligtvis ställt till något ohyggligt för Sverige. Jag skrev, jag kan göra lite reklam för mig själv. Jag skrev, fick publicerat en artikel på en intressant sida som heter Det goda samhället, som drivs av en viss Patrik Engelau. Jag tror att han är en gammal känd högerman. Men då skrev jag om statens våldsmonopol och problemet med centralisering och så vidare. Och argumenterade för en radikal decentraliseringspolitik där man borde dra i yttersta fall ända ner till individnivå, men där det inte går åtminstone till det som Mises brukade påpeka, att så långt det är möjligt så bör secession och utträde ur existerande statskonstellationer tillåtas ända ner till individnivå. Så det vill säga att folk får styra sig själv. Det är ju ett koncept som låter arkant och konstigt och utopiskt för de flesta nu för tiden. Men till och med om man inte är libertariansk lagd, så måste man ju ändå erkänna att det är ju en erkänd, till och med demokratisk princip, att makten ska vara så nära medborgarna som möjligt. Och jag skulle vilja ställa frågan, hur nära kan man göra det? Jag tror att man till och med under ett demokratiskt kontext skulle kunna göra det, ställa makten väldigt nära medborgarna. Ja, man skulle kunna, ja, absolut, men det är inte... Men politiker kommer ju inte vilja. Det är, nej, precis. Det är ju inte förmågan som brister här, utan det är viljan som... Nej, men det finns ju många som hävdar att man kan inte hålla på med såna här utopiska lösningar, men jag skulle hävda att hur utopiska är de egentligen? Det är bara rulla klockan baklänges och börja fundera på hur tror ni det fungerade på landsbygden för 50, 60, 70 år sedan? Om vi struntar i att ekonomin inte var lika utvecklad, så systemen var ju att, jag tror inte du fick särskilt mycket från kommunen på den tiden. Alla skötte sig själva och man hjälptes åt där man kunde. Och just det här med att hjälpas åt frivilligt, just det här med att hjälpa andra utan att egentligen kunna garantera att man får någonting direkt tillbaka. Det är inte ekonomiskt utbyte, men man gör det för att man vill ha ett samhälle där folk hjälper varandra. Jag tror att jag nämnt det någon gång förut. Reciprocitet. Du hjälper någon annan och det är inte nödvändigtvis så att exakt samma person kommer hjälpa dig. Men lever man i ett samhälle där folk hjälper varandra, så kommer sannolikt någon hjälpa dig när du är i nöd och så vidare. Och det här är ju det som staten har konkurrerat ut. Den centraliserade statsmakten. Folk tar sig inte ens tid att fundera på att hjälpa varandra. Åtminstone inte alls i den utsträckning man brukade, för att gå till den statliga sjukvården, socialkassan, vad det nu må vara. Och det är väldigt sorgligt, för att det är väldigt fint med människor som hjälper varandra frivilligt. Ja, dessutom så är det ju så att i ett mindre statligt samhälle så har det mycket mindre gemenskaper, eller småskaligare gemenskaper. Du har dina grannar, du har din, ja, i byar är det lite lättare, men även i tätare bebyggelse så har du ett grannskap. Och jag tror att man skulle vara mer beroende av varandra, och det skulle vara naturligare att hjälpa varandra på det sättet. Det finns en, i alla fall har jag observerat ett intressant sätt, uppförande hos människor. Problemet med de här offentliga hjälpsystemen är att de inte kräver någonting i utbyte. Det finns ju den här idén om att du ska inte behöva känna tacksamhet för någonting som du får, utan bara för att du är människa och du bor i Sverige så har du rätt till det här. Och det är ingenting du ska behöva känna tacksam för, utan det är din rättighet helt enkelt. Du har en puls, alltså har rätt till socialbidrag. Precis. Vad heter det på latin? Ja, i alla fall. Berömt uttryck tänkte du på där? Jag tänker, alltså är jag. Jag har en puls, alltså har jag rätt till. Cogito ergo sum. Precis. Okay.
Nej, i alla fall. Men det är ett problem här med system där du inte ska behöva känna tacksamhet. Jag har observerat i mitt liv att en människa som man bara ger någonting, och det här är uppenbart med barn, de som har barn vet det här, men det funkar även med, det är samma sak med vuxna människor. Den du ger saker utan krav på motprestation, han kommer inte bli tacksam. Och han kommer ganska snart utveckla en mentalitet där han känner att han har rätt till. Han kommer kräva. Han kommer begära. Och han kommer efter ett tag inte bara vara otacksam, utan kommer även förakta dig för det du ger. Och det är så pass viktigt att människor får ge en, liksom göra en motprestation i förhållande, ja, för det som de får. För det utvecklar det konstiga psykologiska effekter. Du får, ja, du ser det på exempel med människor som vägrar kliva av bussarna till exempel, fast de får gratis boende och mat och allting. Otacksamhet och förakt. Jo, jag tror att förakt är en sån känsla som kommer över att vara en beroende situation man inte vill vara i. Och just kravet på motprestation förändrar i något mån beroende situationen till åtminstone något som liknar ett utbyte. Och här ser vi också en intressant, jag hade faktiskt inte tänkt på det förrän jag sa det, här ser vi en också intressant mänsklig naturlig dragning till ömsesidiga utbyten, för de sätter ingen i beroende situation till en annan. Sen kan ju alla veta, jag kan nämna ytterligare en intressant artikel jag läste på, vad heter han? Theodore Dalrymple, även känd som Anthony Daniels, som skriver, han skrev för, vad heter han, grekens libertarianska magasin. Ja, Tackis Magazine. Han skrev om de här förrätta kåkfararna som tydligen finns i Storbritannien, som ibland skickas ut för att de ska ha någonting att göra alls. Så skickas de ut för att sälja diverse dammvippor och sådana här enklare grejer som de blir dörr till dörr försäljare. Och då brukar de berätta sin historia om att de är en förrätta kåkfarare som försöker försörja sig själva etc. Så de går dit för att sälja grejer som sådana här vardagliga grejer som folk köper i butiken. Under förhoppning att någon just då råkar behöva något sånt här, så kan de sälja det och så kan de tjäna lite pengar på det. Så de går dit för att försöka vara försäljare, även fast de troligtvis är ganska dåliga försäljare, just för att de inte vill gå dit för att tigga pengar. Och han, det var någon sådan artikel där han förklarade hur han köpte sin 73:e dammvippa eller någonting av en sån här, men ändå var ändå ganska ärlig med att det finns en anledning till att man gör det. Mm. Så det är väl just det, att man folk vill inte sitta i beroendeställning, och sitter man i beroendeställning så kommer man att förakta den man sitter i beroendeställning till, eller klart inte alla gör det, men det skulle vara konstigt att inte bli förbannad över beroendeställningen så att säga. Det är ju därför kan man argumentera att det är så livsviktigt att folk, det kommer inte här med arbete och vara självförsörjande. Och det är väl, vi brukar ju narras med den moderata arbetslinjungen, för att vi tycker inte staten ska bry sig om hur mycket folk jobbar och sitta och räkna på BNP etc. Däremot så är det ju uppenbart att kunna försörja sig själv är extremt viktigt för människors psyke. Mm. Ja, precis. Och jag tror att det är speciellt viktigt för det manliga släktet. Ja, i någon mån. Det finns väl en manlig tendens till att vara försörja kvinnor i utbyte mot barn och familjeliv. Om vi nu får så fruktansvärt brutala med könsrollerna. Ja, vi har ett avsnitt framför oss där vi kommer ändå med brutala kanske, men jag tror att det här är någonting som ligger djupare än ideologiska fantasier. Och jag tror mycket av familjemisär som man ser har att göra med sådana här typer av problem. Där mannen känner sig otillräcklig för att han inte gör det som han vet att han borde göra. Han kan inte göra det han borde göra. Nej, det kan ju absolut ligga någonting i det. Det är svårt att transcendera sin biologi, ska vi nöja oss med att säga så mycket. Jag tänkte, vi kan ta lite, byta riktning lite. Du hade släppt upp en artikel av Murray Rothbard, av alla människor. Mm.
Av alla människor så har vi tittat på Rothbard. Han skrev en artikel. Det var ganska naturligt i och för sig. En artikel som heter Toward Reconstruction of Utility and Welfare Economics. Ja, och jag läste större än honom. Jag skummade ett par partier där han gick igenom. Det är ju väldigt ekonomisk artikel. Han går igenom gamla ekonomiska teorier och kritiserar andra författares teorier etc. Men när man kommer in i vad han håller på att argumentera för så är det väldigt intressant. Bakgrunden är ju att det fanns en ny gren av ekonomin som heter welfare economics som dök upp på 30-talet någonstans. Och då skulle det handla om i vilka situationer kan man öka ett samhälles totala välstånd genom beskattning etc. Ta pengar från en och ge till någon annan och så vidare. Det här är teorier som förfäktas av somliga idag. Det här migrogänget till exempel brukar ju ofta prata om att det bästa sättet att öka lyckan i samhället det är att fattiga människor flyttar till Sverige. Varför ökar deras inkomst med 15,3 gånger och deras spädbarnsdödlighet minskar 16 gånger och därmed ökar den totala lyckan i världen och alltså är det här rätt väg att gå. Så att den här kalkyleringen av nytta, det är ju någonting som lever kvar sedan dess. Så det är högst aktuellt i vissa kretsar. Jo, och sen ska man veta att till att börja med, argumentationen är ju strikt utilitariansk. Det som ger maximal lycka för maximal antal personer är det vi ska göra. Det är liksom utgången. Men utgångspunkten för hela argumentet. Men till och med om man har den utgångspunkten, vilket man mycket väl kan debattera om det är rimligt eller inte. Men även om man har den så försöker Rothbard visa att tyvärr så fungerar det inte ändå. För att grundtesen är att en rik människa har mindre nytta av sina pengar. Han har alla sina basala behov tillfredsställda. Så han har mindre nytta av sina pengar än en fattig människa. Alltså ska man med progressiva skatter flytta pengar från rika till fattiga. Och enda frågan som debatteras är hur progressiva ska de vara? Ja, men ta ett exempel. En rik människa blir lite ledsen av att förlora 1 000 kronor extra. Men en fattig människa blir mycket mer lycklig av de här extra pengarna om man får dem än vad den rika människan blir ledsen. Så den totala lyckan har därmed ökat. Ja, och det Rothbard pekar på, han var långt ifrån den första som hävdade det, utan det är något som både Mises hävdar. Jag tror han refererar just till Lionel Robbins i den här artikeln. En gammal ekonom som tyvärr var österrikiskt lagd och sen blev bytte riktning strikt på 30-talet. Nåväl, argumentet är röder som följer att för att kunna göra det här så måste du ju kunna jämföra en persons upplevelse med en annan persons upplevelse. Och i ekonomiska termer innebär det att du måste kunna jämföra en persons värdering av någonting med en annan persons värdering, ekonomisk värdering av någonting. Hur gärna vill jag ha det här med hur gärna vill en annan person ha det där. Och då är ju då det österrikiska argumentet. Jag tycker det är ganska viktigt österrikiska argumentet att värderingsskalor är ordningsföljder, inte relativa. Du kan inte sätta siffror på dem. Jag kan säga att jag vill ha A mer än B, men jag kan inte sätta siffror på det och säga att jag vill ha A 7,3 gånger mer än B, som jag vill ha 6,5 gånger mer än C, etc. etc. Men till och med om jag kunde det, och det fanns en sån skala, så kan du inte jämföra den skalan med någon annan människas liknande ekonomiska värderingsskala, för att det finns inget sätt att kommunicera hur gärna jag vill ha någonting, för det är en subjektiv upplevelse. Du kan inte jämföra värden mellan människor. Du kan inte säga hur ledsen den rike mannen blir för att förlora 1 000 kronor och jämföra det med hur glad den fattige blir för att få de här 1 000 kronor. Här skalorna är inte jämförbara, eller absolut. Nu hör jag folk säga att man kan göra någon form av rimlighetsbedömning. Och om det vore en rimlighetsbedömning du ville ha, så visst, men det är det inte. Du vill ha en ekonomisk lag för att motivera politik, för på någonstans bygga ett system på. Och då måste du ha någon form av bevis för att det här stämmer. Och Rothbards argument är att en tvångsförflyttning av pengar kan aldrig räknas som någonting positivt. Du kan aldrig garantera att det är positivt. Det finns inget sätt att garantera att det inte är negativt varje gång det inträffar. För du vet att för en part så är det inte frivilligt. Den andra parten, man kan göra ett antagande att någon som får pengar i princip i alla fall blir lyckligare. Eller blir åtminstone inte arg av det.
Det finns kanske några enstaka människor som blir arga. Däremot ska du på samma sätt säga att någon som blir av med pengar, inte frivilligt utan får sina pengar tagas ifrån sig, blir därmed förbannad. Och eftersom de här två skalorna inte går att jämföra, så kan du inte någonsin garantera att du gör ett korrekt utbyte. Nej, om det ens är moraliskt försvarbart att mäta någons extra lycka mot någons precis. Olycka. Det här förutsätter ju fortfarande att vi accepterat utilitarianismen från början, vilket jag åtminstone inte alls gör. Men hela argumentet är byggt på att vi först accepterar det och sen börjar argumentera. Så att... men det här är ju Rothbards initiala kritik och säger att jo, men du kan aldrig liksom bygga ett system som säger att okej, det blir bättre om vi beskattar den här med människa A och ger till människa B. Men sen väljer han att dra ett steg längre och hävda att den så kallade welfare economics går faktiskt att rädda den gren av ekonomin om man bygger om den. Och hans ombyggnation av det här går ut på att enligt vad vi just har sagt så måste statliga överföringar i bästa fall vara neutrala och annars negativa. Och på samma sätt kan vi avgöra att alla frivilliga utbyten, där faktiskt båda parterna gör det frivilligt, måste innebära att alla frivilliga utbyten höjer den genomsnittliga lyckan i samhället. För att båda parterna gjorde det frivilligt. Och alltså så borde det optimala ur välfärdssynvinkel att ha inga statliga tvångsöverföringar och inga hinder för frivilliga ekonomiska överföringar. Det är hans tolkning av welfare economics, vilket ju är en ganska fin tolkning kan jag tycka. Ja, men det här liksom motsäger ju själva syftet med welfare economics. Det betyder att man ska låta saker och ting vara och skötas naturligt. Det finns alltså ingen roll för sociala ingenjörer här. Och det är normalt det som är själva vitsen med welfare economics. Att det ger sysselsättning åt samhällsförbättrare. Samhällsförbättrare är en intressant klass med människor, ska jag säga. Jag har inte riktigt kommit på vilka lagar som gäller för samhällsförbättrare. Vad de lever under för psykologisk världsbild och vilka ekonomiska lagar som påverkar dem. För deras... Ja, det är folk som går på globala gymnasiet i den typen av... Ja, det tror jag absolut att det är. De är framtida världsförbättrare. Om inte annat så står det i prospektet. Men jag undrar lite. Vi vill ju alla hjälpa till. Och det är ju inget konstigt. Och det, i grund och botten finns en vilja att hjälpa till. Och de här världsförbättrarna tror jag att på något plan att de hjälper till. Men det som alltid stör mig, det som skaver väldigt mycket, är att de är helt okej med att hjälpa till med någon andras pengar. Bara vara en sån här, men jag är bara facilitator. Jag bara ser till att det här händer. Att person A's pengar flyttar till person B. Och jag undrar lite, vad finns det för psykologiska drivkrafter för det här? För att jag menar, att ägna sig åt välgörenhet själv, det kan vem som helst gå ut och göra. Det krävs inte ens särskilt mycket pengar. Du kan skänka tid eller gamla kläder eller precis vad du vill. Men det finns en grupp människor som hellre än att göra det sitter och knuffar runt andras tillgångar, och det får dem på något sätt att känna att de har haft en bra arbetsdag. Ja, jag var faktiskt igår kväll på en rätt intressant tillställning här borta. Och det är en privat grupp som hjälper kvinnor som har råkat ut för dåliga förhållanden och missbruk och övergrepp av olika slag. Så de hjälper dem att komma på fötter igen. De ger dem lite, ska man säga, lite kurser som de ger dem. De ger dem lite redskap för livet, lite värderingar. Får dem att uppskatta sig själva och se sitt eget värde. Och sen har de då en avslutningskväll som det var igår. Där de har som en gala. Får de klä upp sig och ser lite vackra och kvinnliga ut. Och så firar man de här och så är det någon populär talare eller person som kommer dit. Och jag tycker det är ett strålande exempel på hur man med rent privata medel, det är massor med volontärer inblandade i det här, och min fru har varit inblandad i det här också. Och man ser en stor skillnad hos de här personerna som de hjälper. Och jag bara tycker det är som ett fint exempel på privat välgörenhet. Det finns många saker man kan göra, men vi vill inte göra en sån här stor organisation. Man kan hjälpa någon granne och
ja, eller hur man nu vill göra det. Men det här, det fungerar. Och det finns ett stort intresse hos människor att hjälpa till. Man räknar alla timmar som människor lagt ner, pengar som doneras, så är det helt, ja, man blir imponerad faktiskt. Det är ju tyvärr bevisat att just pengar och tid till välgörenhet, just ju mer större välfärdsstat du har, desto mindre generellt sett ägnar sig folk åt frivillig välgörenhet. Och ja, flera skäl. Dels en mentalitet som skapas där man säger, jag betalar redan för det där, nu får de lösa det där, va? Och dels en annan sak, att jag betalar så mycket pengar till det där så jag har inte så mycket fritid kvar att engagera mig. Och jag menar, här där jag bor nu, där finns det ju rätt mycket, ja, hemmafruar som naturligtvis spenderar mycket tid, tillbringar mycket tid med barnen, men också har tid över till att hjälpa till så där med sociala saker. Och det funkar bra. Ja, precis. Jag satt och funderade lite på det där och jag håller väl kanske på att utveckla en åsikt som är svår att torgföra. Intressant. Framförallt är det väl svår att torgföra eftersom jag lever ett ganska enkelt liv. Jag har inte så mycket bekymmer sådär. Men det jag skulle vilja hävda, jag kan ha nämnt det förut, är att det är väldigt enkelt. Och jag menar så här, har man inte pengar så har man inte pengar. Staten tar en ordentlig blaffa av våra inkomster hela tiden. Men om man nu har pengar så mycket så att man är någorlunda bekväm, så kan det åtminstone vara värt att försöka ibland faktiskt, att trots att staten tar dina pengar och eldar upp den på misslyckad välgörenhet, så kan det faktiskt vara värt att ta lite av sina kvarvarande pengar och göra något välgörande själv. Och hur mycket, det får man alltid bedöma själv. Precis som hur mycket tid man ägnar sig åt någon form av välgörenhet, om man gör det, måste man ju alltid bedöma själv också. Men jag tror att det är nyttigt för alla att göra någonting. Om inte annat för att man får en väldigt djup förståelse för hur svårt det är att hjälpa andra människor. Vad som krävs. Nej, sen så, det är en ödmjukande upplevelse. Även om man inte lyckas göra särskilt mycket. Jag menar, jag gör inte särskilt mycket välgörenhet. Jag ska inte sitta här och inbilla någon. Men man får, det är på något sätt ödmjukande att åtminstone göra någonting litet och faktiskt försöka. Jag tänkte på en sak du nämnde här med Rothbards artikel. Du sa det här, kan man inte bara göra en liten sunt förnuftsbedömning och säga att det är klart att det hjälper en fattig mer om man tar lite från en rik än vad den rike förlorar? Och varför kan man inte använda det resonemanget, menar du? Varför vi inte kan använda det som... Ja, men nu tror på ett utilitaristiskt... ja, utilitaristiska principer, nyttoprinciper. Varför kan vi inte... Varför fel med att använda det resonemanget? Jag skulle säga att det finns flera fel med det. Även om det är ganska många saker du vill använda. För det första, du insinuerar att du vet saker du inte gör. Men det är också så att man ska komma ihåg att i vissa försök att hjälpa människor så skadar man dem faktiskt. Saker som vi just har talat om, att vad för incitament det bygger och vad det gör med människor. Jag menar, har du en samaritsituation, någon ligger och blöder på gatan, då kan du vara ganska 100% säker på att den här personen blir hjälp om du hjälper dem. Om någon däremot sitter måttligt svårt ekonomiskt till, inte katastrofalt men måttligt, och du skifflar massa pengar på honom, någon annans pengar, så kan du riskera att ställa till det värre för personen i fråga än han hade innan. Så att det är det där att om du försöker hitta en matematisk ekvation för när det är rätt, när du kan vara säker på att du hjälper person B genom att ta person A's pengar, så är svaret aldrig. Så att i bästa fall så kan du hoppas på att ja, jag tror att i 63% av fallen så blir det sannolikt rätt enligt 73% sannolikhet etc. Men då är vi liksom inne i massa, då är det inne i någon form av matematiskt ludd som du inte kan kontrollera. Så att, ja, precis. Jag tänkte också, det är ju så att visst, om du börjar med en absolut rikaste och den absolut fattigaste, då kanske det är en no-brainer. Men sen kommer det krypa. Du får folk som ska administrera det här som kommer att utöka sina domäner. Till slut så är det den näst rikaste och den näst fattigaste. Och sen så kryper allt närmare och närmare.
till slut så utvecklar ett sånt här samhälle där det sitter folk emellan och bedömer vad som ska omfördelas till vem. Och tar en ganska duktig bit av kakan emellan. Så att det här, därför är det viktigt att ha principer att stödja sig på. För det börjar krypa här sen det blir en slippery slope. Jo, sen kan man ju faktiskt på allvar diskutera. Om man nu ville hjälpa den fattigaste människan och så såg man en jätterik människa. Man kan ju argumentera för den radikala idén att man går fram och frågar om han är villig att skänka någonting frivilligt. Jag vet att det är en fruktansvärt radikal idé att be någon att göra någonting frivilligt utan hjälp av staten. Men det kan ju vara tänkbart. Jag kommer att tänka på Christmas Carol. Visst heter den så? Mr. Scrooge. Ja, Dickens. Ja. Och jag tycker det är en ganska fin berättelse. Var den också... påpekar att till och med folk som är såna här inbitna själviska människor, självisk kan vara sparsam och sur naturligtvis, men till och med i slutändan så tenderar folk som befinner sig i samhället tenderar i någon mån till slut att inse vad samhället går ut på, inse att de vill hjälpa andra. Det är mänskligt att vilja hjälpa andra. Det är inte lätt och det blir ofta fel, men de absolut flesta vill. Och sitta och säga att vi måste för att annars skulle ingen göra det. Det är egentligen ett hån mot vanliga människor, för att de flesta människor vill faktiskt hjälpa varandra. Ja, visst är det så. Jag tror absolut. Och speciellt vill man hjälpa de som är nära en själv. Jo. Jag tror att vi skulle få se de här galorna. Ja visst, de kanske drar in 30 miljoner. Men det som skulle göras i närområdet skulle vara många storleksordningar större. Ja, absolut. Nu har vi slirat både fram och tillbaka här. Men det kan vi få göra ibland. Mm. Lite om... Man skulle kunna nämna några ord om välfärdsstatens framtid. Jag menar, jag tror att vi har passerat toppen. Peak välfärdsstat. Ja, men den tror jag faktiskt inträffar på något sätt. Skatteintäkterna har förvisso gått upp ganska markant sen vi hade peak skattesats, som ju var innan reformerna på 90-talet. Då staten tog som mest, värsta året tror jag staten tog nästan 60% av bruttonationalprodukten. Men sagt, skatteintäkterna har varit mycket större, men jag tror att peak, vad du kan ta ut i skatt, har vi passerat på något plan. Och nu kommer det en ganska tråkig utförslöpa, tror jag. Dels för att man kommer inte klara av att effektivisera de relativt korrumperade institutioner man har. Och samtidigt så har vi stora framtida utgifter, dels i form av just vad flyktingmottagningen kommer att kosta, men framförallt i form av vad den senaste krisbubblan kommer att kosta i slutändan. Och det kan man inte förutspå. Jag har gjort några försök till att gissa som garanterat kommer att vara fel, men det tror jag att de flesta som har sett siffrorna kan vara överens om, att det kommer i alla fall inte bli billigt. Och sen har vi det där med att folks förtroende för institutionerna. Vem är glad i att betala skatt när det går till korrumperade misstag? Så att jag vet inte om folks förtroende kan vara på nedåtgående härifrån. Man kunde ju hoppas, folks förtroende för staten naturligtvis, inte samhället. Men jo, sen har vi ju det här eviga, men kan vi inte bara ta lite mer från de rika, Klaus? Mm. Det kan man väl alltid göra. De rika har råd. Ja, om inte vi hjälper någon så får rädda statsbudgeten då. Det borde man ju kunna göra. Men det man också får göra då, då får man ju spärra in de rika. Så att de inte kan åka till någon annan ställe. Nej, du måste kedja fast dem i kontorstolarna också. Ja, annars så tar de sitt pick och pack och sätter upp dem någon annanstans. Ja, så eller jobbar mindre. Ja, det jobbar mindre. Klassiker också. Så enkelt är det ju inte att bara ta från de rika. Ja, det är ju så här att den fantastiska värnskatten som förut skulle vara tillfällig, det är alltså de översta 5% i skatt. De som tjänar till mycket tjänar har 55% skatt istället för 50. Den drar in ohyggligt stora 5 miljarder per år. Vilket är en, alltså det är en sån skitsumma så det är löjligt. Sannolikt är det dessutom skatten negativt. 500 ensamkommande barn per år. Ja, det är väl i den storleksordningen. 5 000 är det. Ja. 5 miljarder i vilket fall. Men sannolikt är den dessutom skatten negativ för att folk faktiskt skulle jobba mer om den inte fanns. Vilket jag tycker är intressant. Och jag kan säga att jag har inte haft nöjet att betala värnskatt, kommer nog aldrig ha det heller. Men man ska veta att man måste inte komma så långt utöver över medianen för att börja betala statsskatt i det här landet.
Så att utöver värnskatten så bara den statliga inkomstskatten är en riktig, vad heter det? Disincentive heter det på engelska. Mm. Ett negativt avtändare, incitament. Heter det på svenska. Avtändare. Jag blir väldigt avtänd av statlig skatt. Jo, tackar fan för det. Nu svor jag också, Klaus. Det går inte. Mm. Vad jag försökte påpeka var att det finns väldigt många i landet som sannolikt jobbar mindre än de skulle göra annars, för de är tvungna att betala så mycket skatt. Det är inte värt pengarna. Det är inte lika illa nu som sent 80-tal, men det är fortfarande så att det görs bra mycket mindre produktivt arbete än du skulle göra om folk inte betalade så förbannat mycket i skatt. Ja, nej det. Men det kan ju också bli så att det är ju faktiskt, det kanske blir så att det blir fler som kommer få betala så här hög skatt. Man, för att rädda statsbudgeten, så slutar man inflationsjustera liksom skattesatserna, så helt plötsligt kryper alla upp och blir höginkomsttagare enligt skattetabellerna. Och jag undrar hur glada folk kommer betala skatt då. Du tänker att du är en vanlig polis, kontorsnisse eller kommunalarbetare eller vad som helst liksom, som har jobbat i 20 år. Helt plötsligt så är du höginkomsttagare och så är det 50% skatt som gäller. Ja, alltså med inflation som driver upp de nominella lönerna och priserna och kostnaderna på allting, och så behåller du bara samma brytpunkter, så är det ju snart alla där. Så det är ju frågan, det här är ju något jag i princip förutspår kommer hända, att man kommer bara sluta höja brytpunkterna, och tyvärr så kommer man ju troligtvis börja sluta höja alla såna här saker för ersättningsnivåerna också. Och så kommer man långsamt försöka koka grodan innan folk börjar undra varför allting är så dyrt. Nivåerna aldrig går upp på vare sig bidrag eller skattesatser. Och då sitter ju staten där den sitter, för att vad ska han säga? Ja, men vi sänker skatten då. Ja, jo. I slutändan så måste de väl, men det är ju ingenting staten gärna säger, naturligtvis. Nej, så är det. Aldrig sänka, bara höja. Det är rättvist att bara höja skatten. The ratchet effect. Ja. Jaha, mm. Har vi pratat om... Vad var det vi skulle prata om egentligen, Klaus? Kommer du ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, ingen aning. Men annars har vi väl avhandlat dagens ämne. Ja, vi kanske kan nöja oss där. Det var som sagt ett tag sedan vi satt här och... Jag började nästan tappa rutinen lite, eftersom det är så mycket avsnitt där jag bara ställer tre frågor och så väntar jag på intrikata svar från någon gäst. Vi måste öva mer på det, Klaus. Mm, det blir snart gäst igen, så du kan ta det lugnt ett tag till. Jag kan somna om alltså. Det blir bra det. Ja. Och vad var det vi sa? Vi säger som så här. Det här var avsnitt 67 av Radio Mises. Vi finns som vanligt på radio@mises.se. Skicka in frågor och andra dumheter. Artiklar publiceras på www.mises.se. Och Facebook finns det också, allt möjligt. Twitter och ja, allt, de här sociala medierna. På Twitter, Klaus? Vad gör vi på Twitter? Ingen aning. Ingen aning. Tror vi är där och försöker uppväga det globala gymnasiet. Jag har faktiskt aldrig fattat Twitter själv. Jag har försökt några gånger, men jag har inte fattat hur det funkar. Det är för mycket förkortningar. Jag tänker inte ta en bokrekommendation den här gången. Jag tänker slå ett slag återigen för den fantastiska satiren på ingångsvärlden.blogspot.se. Jag vet fortfarande inte vem det är som driver den här. Vi kan misstänka att han har, om inte han lyssnar på podcasten, så någon han känner gör det, eftersom Misesinstitutet gjorde ett väldigt kort gästspel där. Mm. Men det är någon som är väldigt insatt i väldigt mycket. För att kunna göra vettig satir så måste man kunna en hel del om väldigt mycket, utöver att ha en känsla för hur man närras med folk. Det tycker jag är en viktig fråga. Absolut. Ja. Nej, det rekommenderas för den som vill se det svenska politiska spektrat, att få sina fiskar varma. Men jag kanske kan få avsluta med ett citat. Ja, det kan du få göra. Det har nästan med dagens tema att göra. Om inte annat så är det ett väldigt bra citat. Av Hjalmar Söderberg, svensk författare från förra sekelskiftet. Skrev en bok som heter Dr. Glass. Där läser man följande. Man vill bli älskad. I brist därpå beundrad. I brist därpå fruktad.
I brist därpå avskydd och föraktad. Han vill inviga människorna någon slags känsla. Själen ryser för tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. Mm. Dr. Glas, ja. Det kan väl kanske bli det här avsnittets bokrekommendationen. Den är faktiskt ganska bra. Jag tycker om Dr. Glas. Den rekommenderar vi. Det är en svensk klassiker. Mm. Hellre Söderberg än Strindberg, säger jag. Mm. Ja, jag gillar Hjalmar Söderberg. Det är bra. Jag rekommenderar också hans historietter. Det är en samling med korta berättelser. Mycket bra. Då så, tackar vi för oss. Det var allt för den här gången. Hej. Tack och hej. Detta avsnitt är klippt och mixat av CF Ljud. För klippning, mixning eller ljudförbättring, ta kontakt med cfljud@gmail.com.